Och där har vi Ellika Sjöstrand i mål med Roxanne. Så här, stort applåd för dig för en väl genomförd terrängrit. Anna Hasse tyvärr utesluten med sin Flip One, men det är en ung häst och har många tävlingar kvar. Nästa startande som Caroline Elgemark för Österlens ryttarförening. Tävlande på White Perfect. Caroline ligger på en 21:a plats. Rid nu för helvete Marie-Louise. Och White Perfect är Tuxedo för 2009. Rattboy Brian. Bra! Bra! Kom igen nu! Bra för erfarna Marie-Louise ut i trängen eller nolla så långt. Det börjar bli en väldigt varm dag idag, så vi påminner både ryttare och publik att få i sig mycket vätska, helst i form av vatten idag. Och vi är inte riktigt vana sådana här värmeslag som idag. Det brukar mest vara 15 grader och spöregnen och sommar. Då påminner er om att dricka mycket vatten idag. Då gick Karin Elgemark iväg på sin Quite Perfect och vi önskar er lycka till i terrängen. Nästa startande är Heidi von Boxhoveden på Pikant, tävlande på Dagstorpsortens ryttarförening. Hon ligger på en fin fjärde plats innan terrängen på 49,1 straff. Pikant är ett kemistor för 2009. Marie-Louise, det går bra för dig, jag har hört. Du är nolla så långt i terrängen, nu håller vi tummarna. Men det är mycket erfarenhet som sitter i den salen. Yay! Och Marie-Louise rider mot Nomo nu med sin Coolman. Och jag har inga andra rapporter än att det har gått bra där ute i terrängen. Jaha! Till denna erfarna ryttare.